slime-video. Och den handlar om att vi ska ha slime. Ja. Och jag heter Isabel. Jag är min stora syster, hon är lilla syster. Så jag ska ha guld, den ligger där och den är nästa silver. Ja. Och hon tog fram sin klubba som vi ska ha efter videon. Ja. Ja, jag ska använda vit. Och jag ska använda gelskölj. Så, jag råkade hälla i min vit och linga sen. Jag häller i. Okej. Okay. Min gelina uppe. Du skriver upp dem. Nu funkar det bättre. Min genomskinkala. Det ser det ut. Det är för lång inte vit. Wow, jag har bollat. Kolla på mig. Nej! Det är roligt. Sådär. Och blåsar du? Du ska inte göra blå, du ska göra silver. Jag ska göra blå. Du ska göra blå mycket. Ja, men det är blå här i. Det är jätteslime. Ljuvligt. Sen ska jag lägga. Ja. Och nu ska jag göra det. Oj. Så. Nu gör jag det. Och nu ska vi blanda. Där. Nu så. Så. Nu ska vi blanda. Nu ska vi blanda innan vi häller i färgen. Oj. Det är mycket vatten. Mina, kolla. Kolla lite. Men jag ser en skön. Hon har blivit hård. Jag gör alla sju. Så, och jag visar dig sju. Och nu ska jag hälla i fälgen. 6, 7, 8, 9, 10. Ni måste blanda först. Oj, det känns att redan blir som slime. Kolla, hela spaden. Hela spaden är helt slimy. Din har blivit genomskild i min hand. Okej, nu får vi bli lite slimiga. Du ska silver. Jag ska ta silver. Vad är silverpinne? Jag behöver nu silverpinnen. Och sen tar vi glitter. Blå glitter är det. Verkar blå, om ni undrar vilken glitter det är. Men nu behöver jag den pinnen. Nej. Jag behöver någon annan pinne. Den? Jag får ta en pinne istället. Jag doppar den här. Stod den? Så blir min slime. Lätt. Kolla allihopa. Det blir faktiskt som slime. Nu får jag ta min pensel innan det sjunker. Okej, jag får ta det fyrret. Och sen skrapa av. Slime känns tokigt. Jag behöver mera. Det känns lite tråkigt, men det känns... Mamma! Jättekult. Jag måste ha guld. Den där guldburken som... Guldburk. Ja, ja. Åh, gud! Lite. Sticky. Okay.
Stor slime.